jävlar! Skit allt ni har! Skit allt ni har! Det var automatvapen och grejer! Jag sköt ner alla poliserna! Tjena, massa välkommen till en ny video. Idag ska vi köra lite mer Let's Play FR och vi kommer köra som svensk polis inne i stan den här gången, jag tänkt faktiskt. Vi brukar köra mycket ute på landet typ, men nu kör vi i innerstan. Så centralt det kan bli typ, tänker jag. Innan vi börjar måste jag bara tacka för all support på senaste videon. Det är verkligen helt sjuk support på de här avsnitten. Även rysk polis gillar ni som fan, det har jag märkt. Och även de här avsnitten, så vi kommer fortsätta. Jag har lite nya larm inför den här videon. Körde han på rött där, eller? Det där måste vara rödljus. Jag vet, på vissa ställen kan man ju få ta en höger i USA. Men jag vet inte om det där var fallet. Men ja, vi har lite nya larm till den här videon. Det var länge sedan vi bytte ut larmen. Så ja, vi har typ 20 nya larm eller vad det är nu. Kanske ännu mer till och med. Vi ska se här vart han vill stanna. Det får gärna finnas plats för mig också. Thank you. Då ska vi sätta på de här ljusen istället, har jag märkt av er respons att de här ljusen ska det vara. Jag tror det är de här ljusen när vi gör trafikstopp. Så ska jag fråga och snacka med han. Det var ett rödljus där borta, det måste det ha varit. Vi utgår ifrån att det var ett rödljus i alla fall. Vi kan börja ta hans legitimation och det. George, all right. Carsona. Hoppas vi skrev allting rätt där. Yes. Inga efterlysningar och körkortet är nice och allting sånt. Så det chill med den här snubben. Vi kan fråga någonting kanske. Ja, vi kan kolla om han har druckit någonting. Okej, okay, ja. Vi gör ett alkotest på han. Bara kolla om det var det eller om han bara sket i det rödljuset helt och hållet. All right. Han är över den svenska gränsen men inte över den amerikanska. Frågan om vi ska ta han ändå för det. Eller om vi bara ska ge han en böter för rödljuset där. Alltså vi är ju svensk polis men vi är inte i Sverige. Jag vet inte. Alltså spelet är ju... Jag vet inte. Hur ska vi göra? Vi kan ju börja med rödljus för det har han ju kört. Vi gör väl så att vi ger han bara en böter för rödljuset och så får han åka vidare. För jag menar, spelet och modsen är ju gjorda för amerikanska gränsen och... Vi får utgå ifrån det då. Så han får en böter bara för att ha kört mot rött. Och sen så får han åka vidare. Allt annat stämde ju bra överens liksom. All right, nu gick han ut här. All right, han vill inte åka med längre. Ah, ja, skitsamma. Det har ju inte blivit någonting med att göra. Så vi kanske ska stänga av den. Så, vi rullar vidare så vi kan få något larm. All right, vi har en person som ska vara beväpnad i ett område. Vi kör in utan sirener för ja, vi var i närheten och vi vill inte att han ska veta att vi kommer. Han ska vara beväpnad i ett område här. Jag tänker att vi tar det jäkligt lugnt. Frågan om vi går ur bilen. Han ska vara här framme med beväpnad. Jag tänker att vi backar bak lite. Tar hit lite kollegor. För jag vill inte in själva. Nu kommer ju dock de med sirener. Ja, vi får dra vapen här. Han ska vara inne till vänster här, beväpnad. Vi kanske ska springa fram lite nu här. Han ska vara rakt in vänster här, beväpnad. Vi ska se vart kollegan är. Yes, de är på väg. Gött. Vet inte om den här personen är ute efter att skjuta honom. Där springer han. Och kollegorna sköt han direkt. Men hallå, grabbar. Fan, vad trist att kollegorna bara skjuter direkt. Han har inte ens ett vapen i handen. Men hallå. Ska jag skjuta en kollega? Ja, nu är han död. Han hade ett vapen med sig, men han hade ju inte det framme. Åh, jävlar, det var inget dåligt vapen han hade. Vi får la kalla på ambulans då. Det är inte så mycket jag kan göra. Kollegorna bara sköt ner han. Jag menar, jag kan ju inte skjuta mina kollegor bara för att de skjuter dem. Ja, vi lyckas få ner han i alla fall. Jag vet inte riktigt. Jag förde inte ett enda skott där. Jag menar, han sprang ju bara. Jag får se om ambulansen kan rädda livet här. Det var ganska många skott som han blev skjuten. All right, ambulansen ska göra sitt försök här.
Han hade ju dock ett vapen, det var ganska tungt vapen, typ en M4 han hade med sig, så... Någon plan måste han ändå haft med den, eller så måste han ha varit påverkad av något och bara springit runt med en AR mitt på gatan liksom. 187 was not their lucky number. All right, han avled på platsen då. Så vi får alla lämna han där, så får de ta hand om det. Men ja, vi rullar vidare, det var inte så mycket vi kunde göra där. Kollegorna bara började skjuta direkt. Så ja, vi får rulla vidare. All right, vi har stulet fordon i ett område. Stulen sportbil ska det vara också. Så vi får åka på det, vi ska se. Kan jag akta lite, tack. Nu åker vi utifrån stan dock, för larmet var där. Men, åh, jävlar vad den här går. Vi får ta det helt enkelt. Den här bilen var riktigt svår att kontrollera. Jag vet inte riktigt. Jag brukar inte ha några problem att köra den här. Alright, nu hör jag ju, lär ju de här sirenerna som kommer. Ta det försiktigt här. Där nere är fordonet som vi jagar. Ja, han drar, ja. Jag tror vi behöver en helikopter på den här, för den här bilen är ruggigt snabb. Ja, han vet inte riktigt hur han ska hantera bilen heller. Jävlar vad han kör, kolla vad han har problem med att kontrollera. Ja, där small det. Jävla problem han har att kontrollera den bilen. Stanna där. Han bara drar vidare. Vi får inte, alltså, kommer han ut på motorväg så lär han blåsa ifrån oss rätt snabbt. Det är bra nu när det är mycket små vägar och sånt. Det är också risken att han kör ihjäl, han är enorm. Oj shit, jag tror inte riktigt han har någon plan heller. Han vet nog inte riktigt vart han ska. Alright, då har vi fler poliser här. Var tog han vägen? In här. Någon gång kanske vi ska testa att köra detta utan karta. Då kommer vi tappa folk mycket lättare. För jag ser ju nere till vänster vart de är och sånt. Åker de för långt bort också, vet du, det försvinner de. Men jag ser ändå liksom. Sen, nu bränner han in mot staden istället. Jävlar, han lyfter från marken där, det är hoppet alltså. Ja, vi ska se om vi ska göra någon plejning snart. Spikmatter är ingen riktig idé i stan. För er som har sett tidigare avsnitt, när jag sett hur det fungerar. Ner med den här skylten, varför inte? Fram vi ska göra en så någonting. Jag tror inte det stannar den här snubben alltså. Han bara gasar hela tiden, han har ingen kontroll på den där bilen heller. Oh, jävlar! Åkte fan upp på bilen. Ja. Oh, jävlar, där kom kollegan. Han hade inte heller så jävla bra kontroll på sin bil. Se här. Nej, vi måste göra en... Vi måste få stopp på den här snubben. Nej, det var ett dåligt försök. En knuff i ryggen också. Där, kom igen då, för fan. Nu är jag verkligen mitt i stan och han bara blåser med den här sportbilen. Se vad vi gör här. Nej, det är för mycket folk på gatan och sånt. Det är så jävla risk att... Jag får lösa det ändå. Oh, det ser ut som en stolpe där också. Nej, det här kommer aldrig gå. Så hur fan ska vi få stoppa den här snubben? Han med till bilar. Oh! Alltså, att han inte har kört ihjäl sig än är ju helt sjukt. Det är vilken skull som helst som vi kommer att tappa det här. Vi borde kunna, alltså frågan är om vi bara ska ramma han rätt in i någonting. Det är typ det enda sättet, här typ. Här. Oh, det var nära alltså. Se här. I nästa video ska vi köra instastyrka också, det är många som har tjatat om det. I var tionde avsnitt så kör vi instastyrka. Där nu small det. In där. Så yes, instastyrka i nästa video. Ut ur bilen! Upp med händerna där, stå still nu. Jävlar. Inga mer i bilen, va? Nope. All right, vi ska gripa han. Vi kan be kollegorna göra det, så kan jag stänga av mina sirener. Eller det är mina soldater, ja. Så, kollegorna belägger han med handfängsel där. Vi ska se. Nu verkar kollegorna hitta någon att dra vapen mot här. Ja, de springer... Oh, nu skjuter de ner någon också. Vad skjuter de på? Ner med menyn. All right. Oh, det var när jag blev påkörd. Är den lastbilen skjuter de på? Ah, han körde på en! Jävlar, det såg det fan precis framför oss. Jag vet inte om han snodde lastbilen eller vad det var. Kollegorna försökte ju ta han där. Ja, vi får lämna han där.
springer ni tillbaks nu? Ut ur lastbilen, han körde på en. Vi sköt några däck där, upp med händerna. Kollegorna får ta hand om den andra snubben. Nej, de stod precis här. Då får de ta hand om den här snubben, så vet du, det löser vi han andra. Ja, vi kan vet du, lägga handkast och sen så bara kalla på någon som tar hand om. Den här ser jag ingen aning om han sysslar med. Jag såg i alla fall att han körde på en där medan kollegorna jagar han typ. Så jag tror i alla fall att kollegorna har sett vad som hänt här. Ja, vi löser en transport där någon av kollegorna försvinner med han. Så ska vi tillbaka till den andra snubben. Hoppas inte han har sprungit iväg nu med handklövarna. Oj, här har vi en till klant igen i trafiken. Så ställer vi oss. Den här filen är avspärrad nu, tack. Ja, vi kan söka igenom han. Så att han inte har något olagligt på sig. Han har ju snott den här bilen då. Så, är det försäkringen vi ringer då kanske? Jag vet inte riktigt, vi kanske bara ska bärga in den och så får någon, den som äger den, hämta ut den sen. All right. Ja, en transport i hand då. Jag ska söka igenom bilen också så att inte han har dumpat någonting där. Ska vi se, en AR-15. Hade han med sig den i så fall? För att, ja, det skulle kunna vara ägaren till bilen som haft en AR i den. Men det är det, nej jag tror inte det. Jag tror nog det är han som har droppat den där innan han drog. Ja, det får någon utreda. Vi åker vidare i alla fall, så kommer en bergare och tar bilen. Vi får se när den här videon kommer upp, men ska han klämma sig emellan? Ja, skitsamma. 30 juni kommer jag dra till New York och var där i 8 dagar, så då måste jag ha videor liksom som är redo. Vi fick ett larm här, vi ska inte åka in i biljakten, utan vi ska bara vara i närheten. Jag har ingen aning vad som försiggår. Vad gör han nu då? Folk kör så mycket galningar. Så vi ska följa den här helikoptern. Jävlar, han flyger med den här helikoptern. Det ser riktigt ostabilt ut. Vi skulle inte åka in i biljakten, utan bara avvakta tills helikoptern säger åt oss att göra det. Jag har ingen aning vad det är för larm vi åker på nu. Som sagt, var lite nya larm. Aldrig gjort det här innan. Vi ska bara följa efter helikoptern då. Det är en polishelikopter som jagar någon. All right, nu vill de ha oss på biljakten då. Nu får vi bränna på oss, får vi kalla på en till bil. Jag har ingen aning varför vi skulle vänta med att åka in. Ja, vi har i alla fall en helikopter redan på biljakten och en polisbil också. Där kommer han. Här kommer vi. Vi ska se vart... all right, vi har han lite längre fram här. Den här bilen, alltså jag vet inte riktigt. Jag har bytt ut 2 stycken bilar med den här modellen. Och nu kör jag en av dem som inte är så jäkla bra. För när vi ska byta sen kanske. För den här var inte lätt att hantera alls alltså. För när vi ska lägga spikmatta på den här snubben. All right, vi har spikmatta precis här framför. Vi ska se om han kör på dem. Yes, det är bra på natten. Då ser han inte vart de är. Eller är det natt? Ja, lite mer kväll är det väl. Sen kallar vi en snygg prejning kanske. Ingen aning varför vi jagar den här snubben. Vi fick bara uppgift att få stopp på honom och det löser vi. In här. Kom igen, in i staketet här bara. Nej, nu rev jag staketet. Åh, trevligt extra också. Nej, nu får vi skicka ut han i bussen här hörni. Ner i trädet där. Han har bilen! Ut ur bilen! Så ja, upp med händerna, bra där. Han fattar grejen direkt. Mina sirener måste jag av. Jag får panik på dem. Sådär, ingen mer i bilen va? De är så jäkla tonade rutor. Jag tror att vi har ficklampa på pistolen. Eller under pistolen. Kan vi göra ett alkotest på också. Men i alla fall, 30 juni kommer jag åka till New York. Och jag kommer vara där i 8 dagar. Så jag måste förbereda en del videor som jag har redo tills dess. Han var grovt påverkad av alkohol också. Så han får vi ta med in. Ja, han kommer med mig in i vilket fall. Men, ja, jag får planera en hel del videor. Så jag måste liksom göra typ 4 stycken extra videor. All right, han hade en briefcase med, alltså en stor väska med metamfetamin. Så troligtvis därför han flydde.
Får kalla på en stor bergare som kommer att lösa detta fan. Ja. Först få upp han ur diket. Jag ska försöka fixa så att ni får videon hela den tiden, för jag vill inte att ni ska gå utan videor i 8 dagar. Så jag försöker göra lite innan och så ladda upp dem medan jag är där. Men vi får se, jag ska göra mitt bästa och försöka ha video varannan dag medan jag är där. Det kan bli för mycket att göra innan. Jag kommer i alla fall ha med mig en laptop så jag kan redigera dem där. Men jag behöver spela in dem innan. Robbery in progress. Det tar vi. Pågående rån då, vi åker på det. Väpnat rån, de är väpnade och hotar personal och allting. Så vi bränner på det. Och jag tänkte mer, i New York kommer jag också filma lite vloggar. Jag kommer vlogga för första gången, vi ska se hur det går. Kan bli världens misslyckade grej någonsin. Men vi ska göra ett försök i alla fall och se hur det blir. Ska vi hitta på lite roliga grejer där och så. Jag tror det kan bli jäkligt nice. Jag är sjukt taggad på den resan och ja, jag har varit taggad på den jäkligt länge sen vi bokade den liksom. Och även innan det. Det finns liksom inget ställe jag skulle föredra åka till i dagsläget. Så ja, det är liksom det stället jag vill mest till just nu. Pågående rånar nu, larmet går all in. Där springer de. Bara ställa min bil framför då. Fråga mig vågar vara såhär nära, de ska vara beväpnade. Stanna bilen. Nu backar jag här. Fråga mig ska jag dra ett skott. Nej, det blev ingen succé det där. Nej, nu får vi inte ta bort dem. Nu har vi ingen markering på kartan. Jag tror det var den som drog vänster här, men jag hoppas det. Du körde förbi han, kompis. Fan, kunde han köra förbi han? Där har vi han. Nu har jag fått dem på kartan också. Vi har fler enheter som är här. 3 stycken i bilen. De ska vara beväpnade också. Bra, ut där, bros. Jävlar, vilket sladd vi fick där. Sirena kanske. Jag glömde dem. Han blåser ju som fan in i stan. Nu kanske vi kan göra en pitmanöver. Jag känner mig inte så bekväm med den här bilen. Ut med han där. Så, nu har vi han, nu har vi han, nu har vi han. Bara kör runt han så här. De gick ut, 2 stycken ut med händerna upp. All right, alla händerna upp va? De ska vara beväpnade så vi får försiktiga så att ingen drar något vapen. Alright, kollegan griper en. Jag tänker att jag täcker medan kollegan griper. För griper vi någon samtidigt så har de ju chans att ja, springa eller skjuta eller vad som helst. Alright, så tar vi nästa då. Jag täcker medan jag griper. Har koll på den andra nissen också. Är det ingen mer polis som var på detta eller? Det verkar bara vara vi två. Så har du hand eller? Bra, då tar jag sista här också. Vi kan... Om vi kan göra det. Han måste ner på marken först. Jag vet inte vad kollegan tar också. Då har vi säkrat dem i alla fall. Vi ska då söka igenom bilen också. Alla de 3 får ju följa med in. Sen vet jag inte riktigt vem som har gjort vad av de här. Men vi får söka igenom dem och sånt. Varför funkar inte lampan nu? Vi ska söka igenom fordonet i alla fall. Kolla så att det inte finns något vapen där. Sen även söka igenom dem. Inget där, vi kan börja med att söka igenom den här snubben. En hade ju inte ens mask på, så det var 2 som hade mask. Jag tror kollegan tar någon andra där så länge. All right, han hade inget vapen på sig, men han ska ändå med in. För han är ändå dratt från platsen. Den här snubben har ju mask på sig, så han kan vi söka igenom och kolla om han har någonting. All right, kollegan tar med han då. Lämnar han med 2 stycken då. Han hade handgranat på sig. What the fuck, de har väl lite så här hotat någon med en handgranat. Det känns lite så här. Ja, jag vet inte. Vi ska kolla den här som är med. Någon ska ha haft ett vapen i alla fall. Sen har de bara kastat det i butiken eller på vägen medan de körde. Ingen annan, eller busken här typ. Vi ska söka igenom dem i alla fall. PCP, all right. Ingen av dem hade någon pistol eller någonting. Han hade en handgranat dock. Ja, alla kommer få följa med in. Active threat, ja vi får ta det då. Fick vi ett annat larm här. Aktivt hot, jag tror det är någon som går runt och skjuter folk. Så ja, prio 1 på det här. Inte helt 100, informationen var lite sådär. Vi ska se, som sagt den här bilen har jag ingen bra kontroll över. Så någonting. Stänger av sirenerna för det verkar vara ute i skogen här.
Frågan är om vi släcker allting här. Nu är det lite risky business. Nu ser inte jag så jäkla mycket heller. Vi är ute i skogen. Det ska vara några som skjuter här ute och grejer. Nu ser vi fan ingenting. Men jag tänker att vi kallar på lite mer bilar. Även insatsstyrkor. Oj, kom de på en gång? All right, ja, jag klagar inte. Ja, vi rullar väl fram då. Ni får åka i bilarna, boys, tror jag. Där ute är det några som står. Ingen aning om de är de vi är ute efter eller inte. Frågan är hur nära jag vågar köra. Det kan ju inte vara någon av dem som skjuter, eller? Det måste ju vara någon annan i så fall. Att det är någon som har ringt eller något. Jag åker förbi här. Oh shit, jävlar. Shit, vad mycket skott vi fick i ryggen här. All right, det var dem. Tur att kollegorna var med där. Oh jävlar, ner. Ni kommer dö. Jävlar, skit allt ni har. De har automatvapen och grejer. De har sköt ner alla poliserna. Nej, boys, vi måste därifrån. Vi dog. Jävlar, vad de var tungt beväpnade. Vad gjorde kollegorna? Blev de mördade? Eller vad hände med kollegorna? Det är inte ofta vi dör i den här serien. Men där hände det. Och nu fick vi ta en sak för polisen i förhållande. Jävlar. De där var sjukt tungt beväpnade. För om vi vågar åka tillbaks dit igen. Ja, jag måste ha på mig uniformen och det. Så där, vi är tillbaks i patrull efter att vi blev mördade ute i skogen. De var sjukt beväpnade med grejer. Vi hade inte en chans ju. Jag tänkte ta bilen och köra därifrån, men det fanns inget option liksom. Det var, vi bara blev brutalt mördade där alltså. Ja, vi har i alla fall ett nytt larm nu med en biljakt som har pågått en stund och de har lyckats få stopp på fordonet. Men behöver fler kollegor innan de tar ut personen i bilen eftersom att det är en farlig person, troligtvis beväpnad och sånt. Så ja, vi ska åka dit och hjälpa kollegorna. Det ska vara precis här mitt i stan. All right, här har de lyckats få stopp på fordonet då. Som ska vara, jag vet inte om han är efterlyst eller beväpnad eller vad det är. Okej, okay, ut med command. Det tänker vi ställa oss här typ. Är alla kollegorna redo här eller? De verkar inte ha dragna vapen. Vi kan la sänka vårt också. Jag vet inte vad den här snubben har gjort. Vi ska i alla fall begära han och kliva ur bilen där. Jäklar mycket poliser var på den här. Oh, upp med händerna. Okej, okay, backa mot oss, ja. Vi ska gå fram här och gripa han nu. Tror vi får be han att lägga sig ner där. All right, det här gick ju rätt lugnt till. Jag tror det skulle bli skottlossningar typ. Men vi löste det rätt lugnt. Inte för att kollegorna gjorde ett piss. Men ja, det får ju tur att han kallar på oss då. Vad är han då? All right. Ja, vi har han gripen i alla fall. Kollegorna här bara står och tittar. Ja, han är gripen i alla fall. Vi ska söka igenom han och ta med han in. Ja, men chilla, jag också polis. Du får avvakta där alltså. Inget olagligt på sig. Ja, men vet du det? Ta med han i dem. Om ni har sån stress kan ni ta med han. Jävla folk kör alltså. Men hallå! Jag ska söka igenom bilen innan du får köra sönder den här så. Inget olagligt i bilen heller. Ta en berget redan. Här verkar det vara fullt kaos på den här platsen. Jag flyr fältet. Vi löser situationen i alla fall. Han blir gripen där. Ja, vi åker vidare då så får bergarna och poliserna på plats lösa det som var kvar där. All right, vi har en suspicious person i ett område. En skum person kan man väl säga. Någon har ringt in om den här personen. Inte så mycket info alls om det här. Utan det är bara en skum person i ett område som vi ska kolla. Oh, stanna där i taxin. Schysst. Jag vet inte om det är någon som är påverkad eller någonting. Vi ska kolla det. Står mitt ute i gatan här. Ja, det här ser ju lite skumt ut alltså. Eller alltså, det beror på vad han jobbar med och så, men jobbar han inte med någonting sånt här så känns det lite skumt. Jag ska fan snacka med han. Ta hans legitimation och så, kolla vem han är och vad han gör här typ.
Alltså ska vi söka i, vi kan börja med att kolla upp han i och för sig i polisstaden, så ser man efterlyst eller någonting. Sova. Yes, vi ska kolla upp han, så ska vi se. Okej, personen är efterlyst. Frågan om vi ska ha vapen eller vad vi ska ha. Taser kanske. Upp med händerna där. Kan du chilla i trafiken här? Upp med händerna. Han verkar inte vilja det. Ska vi smälla med Tyson eller han vägrar ta upp händerna i luften? Vi drar med Tyson då. Jävlar, han står upp med den. Okej, nu faller han. Upp med händerna nu. Kan den här snubben sluta stressa i trafiken eller? Han vägrar ju, hallå. Ja, nu, vänta. Arrest, så. Vi belägger han med handfängsel, nu springer han. Nej, jag bommar den. Åh, så blir jag påkörd. Jävla as, han stod och stressade mig en timme och sen så körde han på mig, schysst. Vi får lägga i backen här. Akta dörren. Dörren är öppen. Oho, touchdown. Slig ner där nu. Upp med händerna. Ge dig nu då. Inte en tredje gång med den här tror jag att det blir alltså. Jävlar den låter. Säng av den första alltså. Jävlar fick en fart med den här. Det var inte meningen men ja, det fick bli så. You have the right to remain silent. Yes, du blir gripen där. Ja, vi söker igenom han så får vi ta med han in. Men jag tror det här blir det sista vi gör i den här videon. I nästa video kommer vi köra insatsstyrka som sagt. Det kommer bli jäkligt fett. Vi ska köra helikopter och sniper, det är många som har tjatat om. Så yes, det kommer det bli till nästa video. Och den vill du inte missa, så glöm inte att prenumerera på kanalen om du inte redan har gjort det. Så kommer du få några teaser på det. Men ja, jag hoppas ni gillar videon. Glöm inte att lämna en like, skriva en kommentar, så hörs vi i nästa video. Så hejdå.